penguinaudiobook.com Pelajaran 1. Selamat pagi. Good morning. Good morning. Selamat siang. Good dog. Good dog. Selamat siang. God eftermiddag. God eftermiddag. Slamat malam. God natt. God natt. Silakan. Snälla. Snälla. Samma, samma. Varsågod. Varsågod. Ja. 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 Tidak. Nej. Nej. Bagus. Bra. Bra. Buru. Dålig. Dålig. Senang bertemu dengan Anda. Trevligt att träffa dig. Trevligt att träffa dig. Dari mana asamu? Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Apa yang kamu kerjakan? Vad gör du? Vad gör du? Berapa nomor telepon Anda? Apa nomor telepon telefonnummer? Apa nomor telepon Anda? Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Saya minta maaf. Saya sedih. Saya sedih. Itu terdengar bagus. Itu terdengar bagus. Det terdengar bagus. Saya tidak mengerti. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Kan du upprepa det? Tack. Kan du upprepa det? Tack. Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Apa yang bisa saya bantu? Hur kan ja jelpa dej? Hur kan ja jelpa dej? Tolong hubungi saya. Snela ring mej. Snela ring mej. Tidak masalah. Inga problem. Inga problem. Selamat ulang tahun. Gratis po födelsedagen. Gratis po födelsedagen. Hati-hati. Var försiktig. Var försiktig. Jangan khawatir. Oroa dig inte. Oroa dig inte. Membantu. Hjälp. Hjälp. Apa kabar? Hur mår du? Hur mår du? Aku tidak bisa mendengarmu. Jag kan inte höra dig. Jag kan inte höra dig.

Jag är glad. Jag är glad. Saya sangat sibo. Saya tidak punya waktu karang. Jag är väldigt upptagen. Jag har inte tid nu. Jag är väldigt upptagen. Jag har inte tid nu. Saya pikir itu sangat bagus. Jag tycker det är väldigt bra. Jag tycker det är väldigt bra. Tunggu sebentar. Ett ögonblick. Ett ögonblick. Tentu saja. Naturligtvis. Naturligtvis. Penguinaudiobook.com Pelajaran i Ini Det här är väldigt viktigt. Det här är väldigt viktigt. Saya ingin. Jag vill. Jag vill. Saya tidak ingin. Jag vill inte. Jag vill inte. Dimana? Var. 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 Var är. Var är. Di mana toilet? Vart finns toaletten? Vart finns toaletten? Berapa harganya? Hur mycket? Hur mycket? Berapa harga barang ini atau berapa biayanya? Hur mycket kostar det? Eller hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Eller hur mycket kostar det? Jam, jam. Klocka, klocka. Klocka, klocka. Jambrapa. Vilken tid? Vilken tid? Pada pukul berapa? Vilken tid? Vilken tid? Kamu punya? Du har. Du har. Apakah kamu mempunyai, punyai, sudah Har du, har du? Har du, har du? Saya mengerti. Ya verstor. Ya verstor. Saya tidak mengerti. Ya verstor inte. Ya verstor inte. Apakah kamu mengerti? Du förstår. Du förstår. Dia. Det är. Det är. Apakah itu? Är det? Är det? Di station kreta api? Var är tågstationen? Var är tågstationen? Di Tolong. Var är toaletterna? Tack. Var är toaletterna? Tack. Ke station kereta, tolong. Till tågstationen. Tack. Till tågstationen. Tack. Ke bandara, tolong. Till flygplatsen, tack. Till flygplatsen, tack. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Jag ingen taxi. Jag skulle vilja ha en taxi. Jag skulle vilja ha en taxi. Anders. Jag heter Anders. Vad heter du? Jag heter Anders. Va heter du? Nama saya Maria. Jag heter Maria. Jag heter Maria. Nama keluarga Anda. Efternamn. Efternamn. Apa pekerjaanmu? Vad jobbar du med? Va jobbar du med? Saya seorang fotografer. Jag fotograf. Jag är fotograf. Apa yang kamu pelajari? Vad studerar du? Vad studerar du? Aku belajar bahasa Inggris. Jag studerar engelska. Jag studerar engelska. Di mana kamu tinggal? Var bor du? Var bor Siapa namamu? Vad heter du? Vad heter du? Nama saya Anna Peterson. Jag heter Anna Pettersson. Jag heter Anna Pettersson. Derimana Asalkamu. Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Saya berasal dari Uppsala, tetapi saya tinggal di jag kommer från Uppsala men jag bor i Stockholm. Jag kommer från Uppsala men jag bor i Stockholm. Apa Vad jobbar du med? Body, Saya seorang sopir bis. Yaibus Yaibus Pelajaran 3. Terima kasih dan selamat tinggal. Tack och hej Tack och hej då. Selamat tinggal. Hej då. Hej då. Bagaimana cuacanya? Vad är, Va är det för väder? Apa yang ingin Anda makan? Vad Vad vill ni äta? Terima kasih banyak. Tack så mycket. Tack så mycket. Terima kasih. Tack. Tack. Hotel Belman, selamat pagi. Hotel Belman, good morning. Hotel Belman, good morning. Selamat pagi. Apakah Anda memiliki kamar kosong? Good morning. Har ni ett ledigt rum. Good morning. Har ni ett ledigt rum? Untuk satu orang. För en person. person. ya, untuk satu orang. Ya, ya, untuk satu orang. Ja, för untuk hari ini. person. Untuk hari ini. tidak, untuk besok. tidak, untuk besok. tidak, untuk besok. Nej, till untuk För en natt? Tidda, selama anamalam? Nej, för sex nätter. Nej, för sex nätter. Ja, kami milikika kamarkozong. Ja, vi har ett rum ledigt. Ja, vi har ett rum ledigt. Oh itu bagus. Brapa Åh, oh, vad bra. Vad kostar det? Oh. 100 euro per malam. 1000 euro per Apa yang ingin Anda makan? Vill ni vill ni Dua sandwich spesial, tolong. Två dagens rätt, Dan untuk minum. Och att dricka. Och att dricka. Sebuah bir besar dan aer, silakan setelah makan. En stor stark och vatten, tack after the meal. En stor stark och vatten, tack after the meal. Bisakah saya membayar? Får jag betala? Får jag betala? Pasti. Itu akan menjadi 18 euro. ya. visst. Det blir 180 euro. ya. visst. Det blir 180 euro. Terima kasih. Keretanya tertunda, sayangnya. Tak, tunnelbanan är tyvärr försenad. Tak, tunnelbanan är tyvärr försenad. Ya, ada pertandingan sepak bola di Madrid. Ya. Det är fotbollsmatch på Rosunda. Ja, det är fotbollsmatch på Rosunda. Ja, saya juga akan ke sana. Kapan kereta akan datang? Ja, jag ska dit också. När kommer tunnelbanan? Ja, jag ska dit också. När kommer tunnelbanan? Dalam setengah jam. Kapan pertandingan dimulai? Om en halvtimme, när börjar matchen? Om en halvtimme, när börjar matchen? Säga ingen tickat und. Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Ticketke. En biljett till. En biljett till. Kreta, Madrid. Tåget till Madrid. Tåget till Madrid. Kreta i Madrid. Tåget från Madrid. Tåget från Madrid. Kreta de Madrid, Madrid till Paris. Tåget från Madrid till Paris. Tåget från Madrid till Paris. Pertama. Först. Först. Klass utama. Första klass. Första klass. kelas kedua. Andra klas. Andra klas. Tiket sekali jalan. En enkel biljet. En enkel biljet. Tiket pulang pergi. En tur och retur biljet. En tur och retur biljet. Tidak merokok. Tidak merokok. Ingen rökning. Ingen rökare. Ingen rökning. Ingen rökare.

Vilket nummer? Kursi yang mana? Vilket säte? Vilket säte? Kursi nummer lima? Säte nummer fem. Säte nummer fem. Tiketer i kursi. Biljetten för platsbokning. Biljetten för platsbokning. Jadual, jadual. Tidtabellen, schemat. Tidtabellen Schemat Kreta pertama. Det första tåget Det första tåget Kreta kedua. Det andra tåget Det andra tåget Kreta per Nästa tåg Nästa tåg Kreta trahir tåg. Sista tåget Sista tåget Uang. Pengarna. Pengarna. Bank. Banken. banken. Dimana banknya? Var är banken? Var är banken? Kantor Penukaran med uang. Valuta Wang. Valutaväxlingskontoret. Valutaväxlingskontoret. Jag skulle vilja byta lite pengar. Jag skulle vilja byta lite pengar. Untuk membeli. Att köpa. At köpa. Saya ingin membeli euro. Jag skulle vilja köpa euro. Jag skulle vilja köpa euro. Nilaj tukar. Växlingskursen. Växlingskursen. Apa nilaj tukar? Bagaimana nilaj tukarnya? Vad är växelkursen? Hur är växelkursen? Vad är växelkursen? Hur är växelkursen? Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Saya kamar kamar Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Harga barang ini? Hur mycket kostar det?

Har du tidak bekerja. tidak bekerja. Det fungerar. tidak bekerja. Det fungerar inte. Det fungerar inte. Kamar mandi rusak. Duschen är trasig. Duschen är trasig. Jag skulle vilja boka ett rum. Jag skulle vilja göra en reservation. Jag skulle vilja boka ett rum. Kakanan. Till höger. Till höger. Ke kiri. Till vänster. Till vänster. ke kanan, atau pergi ke kanan. Sväng höger eller gå till höger. Sväng höger eller gå till höger. Belokiri. Sväng vänster. Sväng vänster. Luruskdepan. Rakt fram. Rakt fram. Suddut. Hörnet. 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 Sekitar suddut. Runt hörnet. Runt hörnet. Jalan. Gatan. Gatan. penguinoriabook.com Pelajaran 5 Seberang jalan. Andra sidan gatan. Andra sidan gatan. Ujung jalan. Slutet av gatan. Slutet av gatan. Sampai ke bank, Så so långt som till banken. Så so långt som till banken. Sampai ke sudut. Så so långt som till hörnet. Så so långt som till hörnet. Ke ujung jalan. Till slutet av gatan. Till slutet av gatan. Untuk berapa orang? För hur många personer? För hur många personer? Saya ingen meja untuk dua orang? Jag skulle vilja ha ett bord för två. Jag skulle vilja ha ett bord för två. Saya ingen meja ini? Jag skulle vilja ha det här bordet. Jag skulle vilja ha det här bordet. Jag skulle vilja ha den där borta. Jag skulle vilja ha den där borta. Ytterligare ett bord. Ytterligare ett bord. Har du ett annat bord? Har du ett annat bord? Jandela. Fönstret. Fönstret. di dekat jendela, atau di dekat jendela. Nära fönstret, eller i närheten av fönstret. Nära fönstret, eller i närheten av fönstret. Silahkan menunya. Menyn tack. Menyn tack. Tolong tagihannya. Notan tack. Notan tack. Termasuk. Ingår. Ingur. Apakah sudah termasuk layanan? Ingur tjens den. Ingur tjens Saya ingin membayar, tolong. Jag skulle vilja betala, tak. Jag skulle vilja betala, tak. Dua kopi, tolong. Tvo kaffe, tak. Tvo kaffe, tak. Apakah kamu mau makanan penutup? Wil du ha efterret? Wil du ha efterret? Berapa biaya ini? Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Saya ingin sesuatu yang lebih murah. Jag skulle vilja ha något billigare. Jag skulle vilja ha något billigare. Saya ingin sesuatu seperti ini.

Varsågod. Varsågod. Taon ini. Det här året. Det här året. Taon depan. Nästa år. Nästa år. Taon lalu. Förra året. Förra året. Dalam dua hari. Om två dagar. Om två dagar. Dalam dua hari. Inom två dagar. Inom två dagar. Hari yang lalu. Två dagar sedan. Två dagar sedan. Dua kali. Två gånger. Två gånger. Tiga kali. Tre gånger. Tre gånger. Lagi. En gång till. En gång till. Lagi. Om igen. Om igen. Tepat waktu. Itid. Itid. PenguinAudioBook.com Pelajaran 6. Seberapa terlambat? Hur sent är det? Hur sent är det? Jam Klockan åtta. Klockan åtta. Sekarang jam Klockan är ett. Klockan är ett. Jam Klockan är åtta. Klockan är åtta. Jam lewat Kvart över åtta. Kvart över åtta. Delapan jam 15 menit. 0.34375 0.34375 Setengah delapan, setengah sembilan. Halv nio, halv nio. Halv nio, halv nio. Seperempat sampai sembilan. Kvart nio,

Jam bukul umpat Fyra på eftermiddagen. Fyra på eftermiddagen. Jam bukul malam. Åtta på natten. Åtta på natten. Hu. Vem. Vem. Siapa ini. Vem är det? Vem är det? Apa. Vad. Vad.

Hur snällt? Apa apa Vad sa du? Vad var det du sa? Vad sa du? Vad var det du sa? Kapan. När? När? Kapan Kreta berangkat? När avgår tåget? När avgår tåget? Dimana. Var? Var? Di mana kereta bawah tanah? Var är tunnel banan. Varai tunnel banan. Yang. Som. Som. Bis mana yang berangkat ke Hamburg? Vilken bus går till Hamburg. Vilken bus går till Hamburg. Mengapa? Varför. Varför. Mengapa tidak? Varför inte. Varför inte? Bagaimana? På vilket sätt? På vilket sätt? Bagaimana kabarmu? Bagaimana kaade anja? Hur är läget? Hur går det? Hur är läget? Hur går det? Apa kabar? Hur, Hur, Hur mår du? Hur mår du? Berapa Hur mycket? Hur mycket? Berapa banyak? Hur många? Hur många? Berapa kilometer? Hur många kilometer? Hur många kilometer? Berapa jauh? Hur långt? Hur ya? Apa kau mau? Vill du? kilometer? du? Apakah anda ingin? Skulle du vilja? Skulle du vilja. Pelajaran 7. Saya berbicara bahasa Jerman. Jag talar tyska. Yo talar tyska. Saya tidak berbicara bahasa Spanyol. Jag pratar inte spanska. Yo pratar inte spanska. Apa kamu berbicara bahasa Spanyol? Pratar du spanska? Pratar du spanska? Sedikit Lite. Lite. Därifrån Där dit. Härifrån dit. Di station Kreta Api. Vid järnvägstationen. Vid järnvägstationen. Dipron. På plattformen. På plattformen. Di Kreta Api. I tåget. I tåget. Saya sedang belajar, saya sedang belajar. Jag studerar, jag mig. Jag studerar, jag mig. Saya belajar, saya mengambil jurusan. Jag studerar jag, läser. jag studerar. jag läser. Aku pergi, saya pergi. Jag ska. Jag går. Jag ska, jag går. Berhenti. Sluta. Sluta. Berhenti di sini. Stanna här. Stanna här. Tidak apa-apa. They're okay. They're okay. Saya bisa, saya bisa. I can. I can. Я can. Я can. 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 Bisakah saya? Can Kan Kernia. Bolehkah saya? Får jag? Får jag? Apakah saya boleh? Kan jag få? Kan jag få? Disebut. Att kallas? Att kallas? Nama saya, saya di Mitt namn är, heter jag? Mitt namn är, heter jag? Dari negara mana? Från vilket land, eller ur vilket? Land. Från vilket land? Eller, ur vilket land? Dari Negara Mana anda Brasal. Från vilket land kommer du? Från vilket land kommer du? Saya datang. Jag kommer. Jag kommer. Saya berasal dari Amerika Serikat. Jag kommer från USA. Jag kommer från USA. Ada, ada, itu memberi. De fins, de fins, de year. De fins, de fins, de year. Ada, ada, itu memberi. De fans, de fans, de gav. De fans, de fans, de gav. Aku cinta. Ya elskar. Ya elskar. Saya suka. Ya gilar. Jag gillar. Gillar du. Gillar du. Permissi. Ursäkta mig att bestå eller få uppmärksamhet. Ursäkta mig att bestå eller få uppmärksamhet. Maaf. Ursäkta mig att be om ursäkt. Ursäkta mig att be om ursäkt. Jag har. Jag har. Tonto Självklart. Självklart. Tonto. Säkert. Säkert. Apaka Handja menu bahasa Ingris. Har du en engelsk meny? Har du en engelsk meny? Ja, Pergi. Nu går vi. Eller kör vi? Nu går vi. Eller. Sure Kör vi! Hur säger man, eller hur säger man? Hur säger man, eller hur säger man? Perhatian. Se upp! Uppmärksamhet! Se upp! Uppmärksamhet! audiobook.com Pelajaran 8. Tolong ulangi itu. Snälla upprepa det. Snälla upprepa det. Saya ingin. Jag vill. Jag vill. Saya tidak mau. Jag vill inte. Jag vill inte. Saya tidak mau pergi. Jag vill inte gå. Jag vill inte gå. Saya tidak ingin buku. Saya tidak ingin buku. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Saya tidak akan suka. Jag skulle inte tycka om. Jag skulle inte tycka om. Jag jag skulle inte vilja resa. Jag skulle inte vilja resa. Jag skulle ingin makanan ha Jag skulle inte vilja efterrätt. Jag skulle inte vilja efterrätt. Jag skulle Jag har. Jag har inte vilja punja efterrätt. Jag har. Jag Jag har inte, eller, jag har ingen. Jag har inte, eller,

Jag vet. Jag vet. Saya tidak tahu. Jag vet inte. Jag vet inte. Saya Jag förstår. Jag förstår. Saya tidak Jag förstår inte. Jag förstår inte. Aku berbicara bahasa Inggris. Jag pratar engelska. Jag pratar engelska. Saya tidak berbicara bahasa Spanyol. Jag pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Saya suka. Saya tidak suka. Jag, inte. Jag inte. Ada, ada. De finns de er. de finns de er. Tidak ada, tidak ada. Det finns inte. Det finns, de de finns inte. Det finns inte. De Det finns inte. Salon Kekantikan. Skönhetssalongen. Skönhetssalongen. Dia Besar. Han är stor. Han är stor. Apakah Dia Besar. Är han stor. Är han stor. Apakah Itu Besar. Är den stor. Adnan Stor. Anda punya mobil. Du har, en bil. du har en bil. Apakah kamu mempunyai mobil? Har du en bil? Har Keretanya ada di stasiun. Tåget är vid stationen. Tåget är Apakah kereta di stasiun? Är tåget på stationen? Är tåget på stationen? Kamu mengerti? Du förstår? Du förstår? Apakah kamu mengerti? Förstår du? Förstår du? Ini terlalu besar? Den är för stor. Den är för stor. Apakah itu terlalu besar? Är det för stort? Är det för stort? Ada, ada. Det finns det är. Det finns det är. Pelajaran sembilan. Apakah jauh dari sini? Are they along there ifron? Are they along Kamu ingin. Du will. Du will. Apa kau mau? Will do. Will du. Dia. There. There. Are they are. They are. Apakah itu? Ada. Ada. Apa itu? ada. Ada kamar dengan shower. Dusch. Dusch. Apakah ada kamar dengan shower? Dusch. Dusch. Aku harus, aku harus. Ya moste, ya moste. Ya must. ya must. Must, must. Must, must. Saya harus membeli. Jag måste köpa. Jag måste köpa. Saya harus membeli tiket untuk bepergian. Jag måste köpa en biljett för att resa. Jag måste köpa en för att resa. Saya harus. Jag borde. Jag borde. Berapa usiamu? Hur gammal är du? Hur gammal Di mana kamu tinggal? Var bor Var Perlihatkan pada saya, tunjukkan itu padaku. Visa mig, visa, du, det för mig. Visa mig, visa, du, det för mig. Plan, plan. Sakta ner. Sakta ner. Saya ingin pergi. Jag vill gå. Jag vill gå. Apakah Anda memiliki sesuatu yang lain? Ada Anat. Anat. dari besar. Motsatsen til stor. Motsatsen til stor. Saya tidak tahu kata itu. Jag känner inte till ordet. Jag känner inte till ordet. itu. berarti. Det betyder, Det betyder. Apa itu berarti? Det betyder. Det betyder. Apa artinya? Vad betyder det? Vad betyder det? Apa itu yang disebut, bagaimana itu disebut? Vad heter det? Hur kallas det? Vad heter det? Hur kallas det? Bagaimana seseorang mengatakan tolong dalam bahasa Jerman? Hur säger man snälla på tyska? Hur säger man snälla på tyska? Saya butuh. Jag behöver. Jag behöver. Dimana Michael? Var är Joes resväska? Var är Joes resväska? Mycket bra. Mycket bra. Tentu saja, itu sudah jelas. Självklart, kusten är klar. Självklart. Kusten är klar. Okej. Okej. Okej, inga problem. Okej, okay, inga problem. Inte dåligt. Inte dåligt. Ito Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Inibai. Det är bra. Det är bra. Saya Lapar. Jag är hungrig. Jag har hunger. Jag är hungrig. Jag har hunger. Aku-haus. Jag är törstig, eller, jag är törst. Jag är törstig, eller, jag har törst. Sayapanas. Jag är, är, är het, för mig het. Jag är het, för mig är het. Så jag dig in, så jag flug. Jag är kall, för mig är kallt. Jag är kall, för mig är kallt. Penguin audiobook. Com. Pelajaran sepuluh. Så jag låg. Jag är trött. Jag är trött.

itu cerah. Det är soligt. Det är soligt. Ini berangin. Det är blåsigt. Det är blåsigt. Permisi, tolong, kapan kereta berikutnya ke Merit berangkat? Usekta, Madrid berangkat? Ursäkta, när går nästa tåg till Madrid? Ursäkta, när går nästa tåg till Madrid? Kereta berangkat dalam 10 menit. Tåget går om 10 minuter. Tåget går om tio minuter. Ia berangkat pukul 10 minuter. Jag brankat på pagi. Det går klockan 10 på morgonen. Det går klockan 10 på morgonen. Brapaharga hargat ticketnja. Hur mycket kostar en biljet? Hur mycket kostar en biljet? Klass första eller kedua. Första eller andra klass? Första eller andra klass? Klass 2, silakan. Andra klass, tack. Andra klass, tack. Ini 200 euro itu menghasilkan 200 euro. Det är 200 euro, det är 200 euro. Det är 200 euro. Besok jam 10 pagi, atau, dia ingen ticket kereta api ke Paris. Imorgon klockan tio på morgonen, eller, han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris, att imorgon klockan tio avgår tidigt. Imorgon klockan tio på morgonen, eller, han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris, att imorgon klockan tio avgår tidigt. Permissi, tolong, di mana bis ke pantai, atau dari mana berangkat bis ke pantai. Ursäkta, var är bussen till stranden, eller, från, var avgår bussen till stranden? Ursäkta, var är bussen till stranden, eller, från, var avgår bussen till stranden? Disana, sana, di sebelah kiri. Där borta. till vänster. Där borta, till vänster. Yang mana? Ada banyak. Vilken? Det är många. Vilken? Det är många. Itu nomor lima. Det är nummer fem. Det är nummer fem. Terima kasih banyak. Tack så so mycket. Tack så so mycket. Apakah bis ini pergi ke pantai? Går den här bussen till stranden? Går den här bussen till stranden? Tida, nummer fem går till Nej, nummer fem går till stranden. Nej, nummer fem går till stranden. Jam berapa bis brankat. ke pantai berangkat? Vid vilken tid av går den sista bussen till stranden? Vid vilken tid avgår den sista bussen till stranden? Bistrahir på pukul lima duapulo. Den sista bussen avgår 1720. Den sista bussen avgår 1720. Permisi, tolong, dimana bank terdekat. Ursäkta, var är närmaste bank? Apa yang kamu butuhkan? Du? Du? Saya ingin menukar uang. saya ingin menukar lite, pengar. Vilja byta lite pengar. Ada bank di seberang jalan, di sebelah kanan. Ada bank di seberang jalan, di sebelah kanan. Ada bank di bank Hur mycket kostar den Vad är växelkursen idag? Hur står växelkursen idag? Vad är växelkursen idag? Hur står växelkursen idag? Ini 1 dan 22 per euro. Det här är en dollar och 22 cent per euro. Det är en dollar och 22 cent per euro. Jag vill köpa euro. Jag skulle vilja köpa euro. Jag skulle vilja köpa euro. Brapabanja. Hur många? Hur många? Saya, ingin manokar stratos dollar. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Saya, Juga, ingen koin, silakan. Jag skulle också vilja ha några mynt. Jag skulle också vilja ha några Anda di sana. Där är du. Där Terima kasih banyak. Tack så so mycket. Tack så so mycket. Permisi, tolong. Apakah Anda masih memiliki kamar untuk disewa? Permisi, tolong. Apakah Anda masih memiliki kamar kosong? Ursäkta, har du fortfarande rum att hyra? Ursäkta, har du fortfarande lediga rum? Ursäkta, har du fortfarande rum att hyra? Ursäkta, har du fortfarande lediga rum? Ja, tuntusad ja. Ja självklart. Ja självklart.